Zombie apocalypse. Boom! We got prime, boys. We got prime. Cause we got prime, boys. We got prime. What's up, Stampe? Här läget Stampe V2 på TikTok. Och vad ska vi Stampe testa då? Bam! Anti-prime. Energy prime. Vad kul, jag hittade den här av en slump på hemmakväll. Så att jag hade bara sett de två andra innan. Så det var kul. Finns det ännu fler, testa gärna det. Vi ska inte snacka så mycket, vi går pop this bad boy. Det är så ice pop flavor. Så det är lust att jag hade faktiskt sagt typ isglass. Jag vet inte, men det är som blast från min barndom, den luften liksom. Ja, de här glassarna som fanns som var, ja men typ vita. Eller grå blir det kanske när de är frysta. Så kunde man köpa dem så för 1 krona styck. Det fanns i kola också. Så klippte man av. Det finns i mindre också. Men då var det så. Långstick heter de bland annat. De såldes. Långstick. Kommer jag ihåg. 1 krona för 40 år sedan. Det luktar sån. Lemonad typ. Double dip. Det första, det godaste klassiker som har kommit tillbaka, fast när jag var liten försvann, kom tillbaka igen. Double dip heter hon. Ja. Det är ju sån här, typ, sån bred påse. Och så är det en swizzle stick, som är typ av krit, alltså vet, en godiskrita, den. Och sen är det 2 fack, en med körsbär, en med apelsin, med sån pulver. Så slickar man på pinnen och så doppar. Det finns andra kopior, men de är originalet liksom. Precis den smaken. Exakt. Väldigt, väldigt. Konstigt nu, trevlig. Det är en extrem skillnad också när du sätter koffein i drickan. Därför vi har ju testat alla prime hydration som vi har kunnat hitta. Vi har hittat 5 i Sverige. Vi har testat alla 5. Vi har varit som mest typ 7-8 man och testat. De är inte goda. Alltså de är verkligen inte goda. Nu är detta den tredje Prime Energy jag testar. Den första fick en 5 full pot. Det är typ 4 drickor av flera tusen som jag har smakat som är där i 5. Det är knappt någon. Så nu har jag testat en till av dem. Eftersom jag inte vet vilken ordning de går upp så tänker jag inte avslöja någonting. Men jag har testat en till och den gav jag knappt 3. Nu ska jag se vad den här får. Det är lite som en godisenergidricka. Det är som en godis. Det är som en godisenergidricka faktiskt. Och vad har vi nu för koffein i de här? Det är 'Jag har varit och spela VR så ögonen är helt så här kaputti-lutti. Ja, okej. Okay. Ja. Det är 30 milligram. Så det är 2 milligram under. Paracillit 2 milligram under vad Red Bull är. Red Bull är upp 32, det är 30. Det är okej. Okay. Det är tillräckligt för att sätta smak. Alltså koffein är en väldigt behaglig smak när man sätter den i drickan. Vi upptäckte det av en slump med Trocadero. Därför Trocadero var så fantastiskt gott. Trocadero ligger på ungefär 9 milligram. Koffein per deciliter i läsk. Och det är jättemycket. Det är därför det är så gott. Så det är därför det är så gott. Och har du då, är det då någon som är hyper efter att ha druckit som inte är van med koffein? Så ja, vi upptäckte det på det sättet. Tycker det borde man nästan varna för. Det är väldigt mycket koffein. Kola, de är mycket, mycket, mycket mindre. Där är men inte mycket. Sammanlagd kompott. Prime Energy Ice Pop Flavor. Jag kommer ge den en 4. 4 lagom starka smällare. Pang, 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 pang. 4 lagom starka smällare.
Den är behaglig alltså. Men den är, det är ju godis. Alltså den är, den har ju lite godissmaken. Så det är inget sånt typ. Jag hade kanske inte velat ha den här om jag på morgonen, då har jag så mina favoriter. Men en ren mys, och speciellt om man, jag kan tänka mig liksom en riktigt varm dag på playan, en sån här, absolut. Jag vet inte varför deras hydration är så Alltså jag fattar inte det. Hur de, alltså vi testar 5 olika, ingen var god liksom. Men jag testar 3 Prime Energy, en 5, en 4, en 3. Det tycker jag är okej. Okay. Det är faktiskt bra. Och priset var okej. Okay. Jag köpte på hemmakväll så de var extra dyra. Men annars typ 25. Alltså det är mycket från energidrycker. Det är inte så jag menar. Men det är skillnad från då när de smällde in på marknaden och folk gav liksom 130 spänn eller 150 eller vad det var. Helt sinnessjukt liksom. Jag vet att import, jag som själv importerar vet att det är jättedyrt på import. Så det är inte så. Jag bara så här, nu de här gjorda i den europeiska marknaden. Och det här är ju svensk text och sånt. Den här är gjord i antingen i Storbritannien eller i båda två. Så både Nederländerna och Storbritannien. Så, men Europa. Med det sagt, tack för visat intresse. Jag ska ta den här och gå vidare. Jag ska inte svepa den utan sitta och missmutta lite på den. Jag önskar dig en fantastiskt fin, vad det nu är när du nu än ser den här. Just nu är det kväll, så fantastiskt fin kväll. Hoppas att du tog upp videon. Jag hoppas att du skriver en kommentar. Jag hoppas att du givetvis att prenumererar. Men viktigast av allt, sprid kärlek. Okej, okay? Det är viktigt. Ta hand om det. Var rädd om det, ta hand om det. Skulle jag säga på en gång till. Ta rädd om det. Hi. Hi.